Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Startar vi inspelningen och då säger jag till inspelningen att det är förhör med Katrin Zytomierska och det är åberopat av Katrin och Clean Eating AB. Det är ombudet Mark Safarian som ställer frågor. Varsågod. Tack för det. Hej Katrin. Hej Mark. Du hörde mig här inledningsvis säga att Clean Eating och du personligen har vidtagit långtgående åtgärder sen vart fall december 2020 beträffande era rutiner för hur marknadsföringen ska så att säga se ut på sociala medier och så. Ja, precis, det stämmer. Kan du väldigt kort berätta vad det är för typ av åtgärder som ni har vidtagit och vad du har haft för så att säga rutiner för att följa upp att allting följs enligt dina instruktioner? Ja, men alltså efter att jag fick det här vad det nu kallas för 2020, för 3 år sedan från herren här, så blev jag självklart helt förskräckt. Det, alltså, jag har drivit Clean Eating i 10 år, det är hela mitt liv. Jag har, liksom, det finns ingenting som är viktigare för mig. Mina följare och mina kunder som köper de här produkterna, det är ju självklart att det är otroligt viktigt för mig att de ska känna att de har ett förtroende för mig. Det finns ju ingen, alltså ingen rimlig förklaring till varför jag på något sätt skulle vilja lura människor till att köpa mina produkter. Jag har skrivit 4 kokböcker, 2 andra böcker. Jag startade min så kallade karriär som hälsoprofil för 12 år sedan. De flesta av de här människorna har följt mig sedan dess. När det här hände för 3 år sedan, då var det var som en djungel. Det var som liksom vilda västern. Det var ingen som förstod. Det var väldigt mycket liksom, diskussioner. Och jag själv tyckte då också att eftersom jag går på mycket events, har gjort det de senaste 10 åren, olika typer av tillställningar där det bjuds på mat och dryck och goodiebags och man får mycket prylar. Det, jag ska försöka att inte bli långrandig här, men det i kombination med alla veckotidningar där man hela tiden matas av dold reklam, plocksidor, här är bästa mascaran, även filmer med produktplacering. Det är aldrig någonting som har krävts att markeras som reklam, allt det som jag nämnde. Så att när det här hände och jag fick den här tjocka bibban skickad till mig att jag anklagas för att begå något slags brott för att jag inte reklammärker när min 4-åriga son äter min granola på landet, som jag kan naturligtvis inte bevisa att det är 100%, men jag kan med gott samvete, alltså med god tro säga att det är 100% av de människorna som följer mig på mina sociala medier, inte bara Instagram utan precis alla sociala medier som jag har ägnat mig åt de senaste 10 åren. De har följt med på min resa, de vet vad jag gör och att jag äger företaget Clean Eating. Så när det här händer och jag till slut efter mycket om, för vi hade många samtal jag och konsumentombudsmannen, där jag var fullkomligt oförstående. Jag försökte liksom argumentera för min sak. Till slut så insåg jag, okej, det finns inte så mycket jag kan göra. Det här är liksom, de har bestämt att införa en lag som ska drabba oss så kallade influencers. Det finns ingen lag som ska drabba tidningar och filmer och så vidare. Men den här lagen finns nu för oss att följa. Då ska jag naturligtvis följa den lagen. Efter att det här vitet, att jag fick den här så kallade varningen då för 3 år sedan, så anställde jag en person i mitt företag Clean Eating som hade som en av hennes arbetsuppgifter var att alltid noga kontrollera allt som jag gör i sociala medier. Jag tog såklart det här på absolut största allvar. Det behöver jag förhoppningsvis inte liksom förtydliga.
Men även också, jag hade ju ett, jag hade ju det här fallet som visades upp här med fiskoljan, där konsumentombudsmannen här idag också felaktligen då, och det är så sårande och det är så smärtsamt, för att jag satt aldrig vid den tidpunkten och sa till någon eller skrev någonstans att om man äter min fiskolja så kan man skydda sig från corona. Om man läser den texten noga så är det en allmän text där jag skriver hipsan hoppsan att här har vi våran olja. Stärker man immunförsvaret så har man en större chans att inte drabbas av infektioner. Det är liksom, det är såklart upp till betraktaren och alla vrider på allting. Jag har varit en utsatt person i många, många år. Jag är ett väldigt lätt byte eftersom jag har varit kontroversiell genom åren. Jag är van vid det. Men jag känner mig så fruktansvärt orättvist behandlad när jag har varit så noga sen sista samtalet med konsumentombudsmannen. Det finns liksom ingen möjlighet att jag skulle slarva. Jag har haft en anställd som har kontrollerat allting, och jag har dessutom haft min advokaten som hjälpte mig i det fallet om fiskoljan. Hon har dessutom också regelbundet följt mina sociala medier, skickat sms till mig för minsta lilla grej. Har jag slarvat med någonting? Har jag missat någonting? Jag är inte mer än mänsklig. Jag lägger upp hundratals 15 sekunders frekvenser i veckan. Det är samma sak som att någon av er skulle glömma Brigottpaketet på köksbordet. Det är helt omöjligt att vara en perfekt människa när jag gör så otroligt mycket. Minsta lilla misstag så har hon skickat sms. Amanda har stoppat mig på kontoret. Det har möjligtvis kanske hänt och det har legat ute i liksom några sekunder, så har jag direkt kontrollerat det. Förlåt för att jag pratar så mycket. För att återgå till det Mark sa här i början, att Instagrams tekniska plattform, den är inte tillförlitlig. Det är allmänt känt för precis alla. Den här funktionen, den faller bort. Ibland är den överkant, ibland är den underkant. Senast i förrgår la jag ut en story med där jag gör reklam för en tröja. Omgående, 10 sekunder senare, får jag sms ifrån en kvinna som kallar sig för bloggbevakning, som bara, hela hennes liv går ut på att förgöra influencers. Hon smsar mig direkt: Katrin, hur vågar du lägga ut en story som du inte har reklammärkt korrekt när du har den här rättegången framför dig nästa vecka? Jag får panik, jag får panik varje gång jag går in i mitt Instagram, ser klart och tydligt att den är reklammärkt, tar en screenshot, skickar den till henne direkt. Hon svarar mig direkt att hon skickar en screenshot till mig där den inte är reklammärkt. Jag vet inte, Camilla Gervide, vad ska jag mer göra? Jag kan ju inte. Jag är ingen tekniker. Jag kan inte kontrollera. Det är liksom helt utöver vad jag kan göra för någonting. Jag kan bara här idag säga att jag reklammarkerar allt. Jag skriver, jag lyssnar, jag kämpar för att höra. Ena stunden får man höra, nu ska man använda sig av Instagrams funktion som är i rullgardinen. Betalt samarbete och så företagets namn. Ibland ska man skriva samarbete, ibland ska man skriva reklam. Det ändras hela tiden. Det är ingen som vet. Det finns ingen tydlig lag som säger: hej Katrin Zytomierska, nu har du valt att vara en influencer. På alla dina inlägg måste du skriva reklam eller betalt samarbete. Det finns inte. Det är ingen som vet. Men Katrin, om vi återkopplar till det som inledningsvis gällande ditt konto, att Katrin Zytomierska på Instagram. Jag sa att du brukar ha den oftast privat. Och sen förklarar jag lite grann varför man gör så. Är det någonting som du känner igen? Är det så det förhåller sig att man har oftast privat, det här kontot? Ja, man vill ju naturligtvis kontrollera sina följare. Man vill veta vilka som följer. Och sen nu är ju kontot medvetet öppet för att jag är så angelägen om att alla verkligen ska få ta del av mina reklammarkeringar. Den här storyn som jag idag blir anklagad för inte är reklammärkt. Den ligger fortfarande ute i mitt flöde.
Skillnaden är att när jag la ut den för ett år sedan, då stod det betalt samarbete i högst upp i vänsterkant. Mm. Idag man går ut och tittar, klickar på storyn som ligger ute för allmänheten att beskåda i mitt flöde fortfarande, då ligger plötsligt betalt samarbete symbolen nere i högerkant. Och så att vi bara hänger med, det är liksom inlägget från den 15 oktober som du syftar på nu. Det här, ja, precis. Den där, ja, precis. Det är den jag syftar på. Typ. Ja. Exakt. Okej. Okay. Och du har ju, nu har ju berättat för oss att du anser att Instagram, eller Instagrams så att säga, identifieringsfunktion, att den har sina brister som gör att man kan hamna i en väldigt tråkig situation. Det är allmänt känt. Jag förstår verkligen att det är svårt att hänga med i dagens fullkomligt sinnessjuka utveckling av sociala medier, appar. Jag har 3 barn som håller på med Snapchat och TikTok, och det går inte att hänga med. Jag har förståelse för att människor som konsumentombudsmannen inte har liksom insyn och förståelse i liksom det tekniska som sker med Instagram, precis som jag inte har med Snapchat. Men om man skulle gå ut och göra en enkät, så kan jag garantera att den större delen skulle säga att det är allmänt känt att Instagrams tekniska plattform är svajig, att saker och ting försvinner, att saker ändras. Det är ingenting som är som liksom konstigt för de allra flesta. Mm. Du hörde mig säga också att vi har gjort lite egna, eller du har gjort lite egna undersökningar beträffande Instagrams den här markeringsfunktionen, om att den faller bort ibland och sådär. Det sker ju liksom högre utsträckning när det är fråga om plattform som är mer stationär jämfört med till exempel en mobiltelefon. Har du försökt liksom få klarhet i vad det beror på att det blir på det här viset? Nej, det har jag inte. Jag har försökt att kontakta, alltså det är ju samma ägare, Instagram och Facebook. Förr i tiden så hade jag en mail till en kvinna som jobbade där, som hette Ulrika, som svarade mig. Men det var länge sedan som hon försvann, och det går liksom inte att det går inte att få någon kontakt. Jag hade ju mer än gärna velat ha ett mejl ifrån någon som styrker det här, men jag förstår det. Och kan vi säga så att samtliga dina inlägg som handlar om reklam, ja, så har du reklammarkerat dessa via vart fall Instagrams markeringstjänst? Ja, alltså naturligtvis. Jag vet inte om 1,250,000 kronor är något som konsumentombudsmannen tycker är en rimlig bot för det här. Men för mig så är det en otroligt stor summa pengar som jag aldrig i hela mitt liv skulle riskera på något sätt. Därför har jag 2 andra personer som kontrollerar allt jag gör också. Kan vi säga att vart fall efter den här domen 2020 så har du alltid markerat de här inläggen på sätt som följer av Instagrams reklam? Ja, självklart. Primecrime.se. Precis. Jag tror att jag stannar här, Katrin. Tack. Mm. Ska vi göra om konsumentombudsmannen och frågor? Nej, det har jag faktiskt inte. Nej. Då är förhöret slut.